Om du regerar skolan så kommer ju allting vara bra med oss. Vad är det här? Alltså ta och lugna er. Hennes hund är inte ens verklig. Vad? Är ni allergisk mot en fake hund nu? Alltså helt otroligt. Vad är det som pågår i den här skolan? Ser ut som att den här bunnyspådockan vill regera skolan. Jag vet inte ens vad som väntar henne längre. Hur kom hon ut i spådomsbåset egentligen? Nu kommer den nya skolan och regeras av den glamorösa bunnyspådomsdockan. Så, bunnyspådomsdockan, nu kan du inte komma ut ur det här båset längre. Bara sitta där och spå framtiden. Det finns många som kommer vilja få den spår på den här skolan. Men spå mycket för oss nu så att vi snabbt kan köpa vår nya drömskola. Hej, jag är bunnyspådockan. Jag spår framtiden för 100 spänn. Bra jobbat, bunnyspådockan. Sitta och förutspå framtiden. Det är ju det här du är gjord för. Hej, jag är bunnyspådockan. Jag spår framtiden för 100 spänn. Lycka till nu, bunnyspådockan. Men förresten, ingen kommer kunna stjäla dig och ta ut dig därifrån. Det spådomsbåset är låst. Bara säger de oroas över sin docka. Och nu har blivit inlåst med en nyckel. Bara kolla på Diana, hon kom så glamorös idag. Med en hund. Diana, är du glamorös eller? Kom du till skolan med din hund alltså? Vadå idag? Bunnies är alltid glamorösa. Ni är glamorösa med eller utan hund. Uppfattat. Jag rör inte koka med era händer nu. Okej, nu är dockan ensam. Ska inte du få en spådom? Och pengar? Orar inte, hon kommer berätta för mig helt gratis. Lyssna, bunnyspådockan. Kommer jag bli rik och framgångsrik i framtiden? Vänta, jag är först nu. Hej, jag är bunnyspådockan. Jag spår framtiden för 100 spänn. Men jag kommer inte förutspå någonting för er gratis. Lyssna här, bunny. Vi kommer med pengar imorgon. Nej, det är så svårt för dig bara att spå framtiden. Om jag förutspår framtiden gratis för alla så kommer bunnytjejerna aldrig kunna köpa sin nya drömskola. För 100 spänn kommer jag berätta för er vad framtiden håller för er. Bara så himla löjlig. Och medan du sitter här i spår och spåset och förutspår framtiden så går Diana runt skolan och glamoriserar sin hund. Men det är så här, Bunny, att jag kan säga vad din framtid är. Din framtid är det här båset. Är du sämre än Bunny, Sanna? Vill inte du gå till skolan och vara glamorös? Bunny vill inte gå till skolan. Hon vill bara sitta i sin spår och spås och förutspå framtiden. Bunny spår om stockan. Du är nästan en loser. En loser. Nej, jag kan vara glamorös också. Jag kan till och med bevisa det. Så bevisa att du också kan vara glamorös. Det kommer inte fungera. Hon är ju inlåst. Jag kommer bevisa att jag också kan vara glamorös. Och jag kommer också bevisa att jag kan styra Bunnynas nya skola. Hej, Taya och Cindy. Hej, tjejer. Ja, det är våran belöning. Vi hittade er Bunnydocka. Vi ser fram emot er tacksamhet. Ah. Ja, exakt. Knåpa, tackar tjejerna. Varsågoda. Ah, jag hoppas inte på oss alltså. Får jag klappa den? Ja, nu klappar försiktigt. Ah, så gulligt. Jana, jag är bara allergisk mot... något djur! Det måste vara en hund här! Oh, jag tror det är dags att vi måste gå. Dottern har luktat till hunden. Tack så mycket för belöningen. Har ni tagit med oss till den nya skolan, eller? Tjej, jag förstår inte. Har ni tagit med ett djur till skolan? Eller har ni kanske en hamster i väskan? Nej, det är Bunny som har hund i skolan. Så det är Bunny? Okej. Jag tror inte vi båda skvallat, alltså. Han frågade, vi svarar. Då ska vi köpa imorgon. Pizza, hej. Vi tar snälla 6 choklad och lite vatten till Bonnie. Kan jag få en cheesecake? Jordgubb. Okej, 6 choklad, jordgubbs cheesecake och lite vatten till Bonnie. Ta och vänta på er då allihopa. Tack så mycket. Tjejer, varför är ni här med Bonnie? Är ni glamorösa eller? Maskot, är vi alltid glamorösa? Vad pratar du om? Imorgon kommer vi ta med oss 300 hit. Ja, för att irritera någon på skolan. Maskot, vad är det fel på din näsa? Varför har du bläck på den? Nej, det var någon som slog mig. Men, peka ut dem. Gigi, göm mig! Han där i mitten. Browns, är du helt galen eller? En loser en keps där borta. Ice, 6 choklad, vatten till Bonnie och en yoghurt cheesecake. Va? Bonnie? Vem är Bonnie egentligen? Vadå för Bonnie? Ice, det är Dianas hund. Ja, fattar. Manis, känner inte till mina allergier? Ja, mina också! Lös det hur ni än vill, så länge resultatet är att er Bunny inte är i skolan längre. Jana, Laila, skrik inte. Ni skrämmer Bunny. Den här hundrasen orsakar inte allergier. Därför inbilla er inget råttor. Eller har ni bara bestämt er för att komma till botten med oss? Ja, jag vill säga en grej. Jag är allergisk mot råttor. Atcho.
Nana, sluta det där skitsnacket. Vi älskar ju väldigt mycket, men vi har allergier. Allergier mot Bunnys hundar. Ah. Bara säg som det är att ni är allergiska mot oss, Bunnys. Tjejer, behöver ni en biljett till den nya skolan? Reta inte upp dem. Okej då. Men här är sista gången. Browse, min hand gör redan ont. Gigi, släpp inte. Jag känner Maja. Hon kommer komma och ge mig riktig hurri. Kan du föreställa dig? Browse, min svartnäsa. Ja, jag skulle vilja boka in en testkörning på lördag. Nej, nej. Jag kommer vara utan tjej. Det är en sportbil. Det är inget för tjejer. Ice, Bonnie dricker inte från ett glas. Hon behöver en skål. Det är därför jag inte gillar när Bunnies tar med sig hundar till kaféet. Det här är inget hundkafé. Du är så ilsken, Ice. Ja, okej. Okay. Ja, jag kommer på lördag vid 10. Men i alla fall, jag är inte en turlig person. Det var den gäller. Allting jag försöker mig på. Allting bara misslyckas hela tiden. Och ingen av oss är cheerleaders. Clown? Ja, Bunnies slår ju oss alltid. Ja, Blondie, kanske vi behöver en ny lagkapten. Vi kan rösta om det idag. Ja, jag tror att jag hade varit bra på den här uppgiften. Tjejer, skäms ni inte? Och jag är det värsta laget! Ni är det värsta laget! Ni är dåliga cheerleaders! Det är på grund av er som jag alltid misslyckas! Ja, som alltid. Vi är alltid skyldiga för allting. Det är inte vårat fel att Blondie bara kan vara hysterisk. Man har inte hjärnan för något annat längre. Jag körde det där! Och det där är mitt lag! Inget stöd! Grodorna gråter igen. Hej George. Åt du min lunch igen? Erkänn. Kosta, vi tar inte det här nu. Jag har inte ätit din lunch. Jag kastar iväg den. Den stank. Varför gråter du, lagkapten? Har nog tur i kärlek. Eller har Bunny slagit er igen? Hoppas spelarna. Skrubba inte salt i såren. Det här är jobbigt för mig redan. Vi kan bara lista ut varför Bunny klarar allting. Och vi kan inte göra någonting. Någon typ av elak naturlag. Enbart otur. Vi har inte alltid tur vi heller. Bara tidigare idag så vill inte Bunny spå dem stocken. Förespå framtid åt oss gratis. Okej, tjejer, vänta lite. George, det är dags att du betalar för de här luncherna som min mormor gör. Kosta, istället för att vara sur borde du vara glad på mig. Jag hjälper ju dig att banta. Ja, det är för sig sant. Jag är vacker och framgångsrik. Kosta, jag rättar till sitt hår så himla snyggt. Ja. Hej, Alexa! Tjejer, så vad tycker ni? Vem av oss är mest passande för rollen som lagkapten? Och Grodor vill att vi ska ge er lite råd. Jag bara är Blondie nu. Värdig. Hon klarar inte av rollen som lagkapten. Hon bara gråter och gråter. Vi sympatiserar med er, Luther Grodor. Som jag ser det så kommer ingen av er tre att bli lagkapten för laget. Tack för era råd, fotbollsspelare. Blondie, ska du gnälla mycket längre? Vi vill gå till kaféet. Kaféet är inställt! Först vill hon att jag ska tycka synd om henne, nu knuffar hon! Blondie! Bara spring efter dig, lagkapten! Ni skrattar som svin. Anna, ni är losers! Ni kan inte göra någonting. De kommer alltid att vinna över er. George, tycker du verkligen att jag har en slank figur? Ja, det tycker jag. Vad har mormor i lunch imorgon? Äppelpaj, ärtpaté och mannagrynsgröt. Varför undrar du? Ja, det är gott. Men det viktigaste är att det inte luktar. Okej, killa. Kom igen. Varför kallade vi hit tjejerna? Tjejer, vi ville fråga er vad ni vill ha för alla hjärtans dag. Ingen frågar oss det alltså. Ja, ni får ju present till varandra som vänner. Tja, jag skulle vilja ha... Säg det, Diana. Jag har sparat mycket pengar och kommer köpa dig vilken present som helst. Okej, jag vill ha en ny rosa väska. Okej, inga problem. Bonnie, vad vill Diana ha mer? Alltså, Timur, hon kommer inte berätta det för dig. Maja, vad vill du ha? Maskoten, jag vill att du ska låta mig pierca min tunga. Maja, nej. Om man har piercing i tungan, då har man dålig andedräkt. Men maskoten, jag kommer inte få dålig andedräkt. Jag ska tänka på saken. Okej, Johnny. Jag vill ha en stor stenring till det här fingret. Inte med en diamant då? Johnny, det måste inte nödvändigtvis vara en diamant. Bara en stor sten så att alla ser den. Okej. Knopa, jag kommer inte fråga dig för jag vet redan vad jag ska ge dig. Jag kom på det själv. Det ska vara en ballongtur för två. Någon? Nej, jag är ju höjdrädd. Varför är Sakat så himla trög egentligen? Han ber mig aldrig om vad jag vill ha. Jag kommer alltid på presenter på egen hand. Hörrni, jag hör att ni pratar om alla hjärtans dag. Hallå, Lärde Mike! Vi kommer inte ge dig någon present på alla hjärtans dag. Men Lärde Mike, kanske Laila kommer ge dig någonting. Naja, då stäng din mun. Tja, jag säger bara att du skulle kunna. Allihopa, jag tänker att vi borde hålla en fest på alla hjärtans dag.
Vilka håller med? Allihopa! Hon är gamle Mike också med. Jag ville bara prata lite om det. Vad var det du ville säga till oss, lärare Mike? Åh, Laila. Lärare Mike ska börja prata om alla hjärtans dagfesten nu. Om den blir av, gärna. Så kommer jag gå dit och sätta på min röda miniklänning. Åh, oh, Laila. Hörrni, jag vet hur mycket ni gillar fester, så jag ska vara DJ. Oh. Och Jona och Lelja ska vara dansare. Hey. Laila, jag tror inte din röda miniklänning kommer behövas. Jona, kan vi ha festen i ditt hus? Jag har inga problem, lärare Mike. Jag nu går vi härifrån. Allihopa, låt oss festa. Ja! Okej, hörni, då hänger vi. Nu tar vi lektionen. Okej, så, Timmy, ta och flytta dig. Ja, du kommer få precis allt du vill. Solflytta dig! Grodor, spådockan har sagt så mycket bra saker, men ni lät mig inte höra. Hej, grodtjejt, vill ni veta fram till 100 spänn? Jag har spådomsbann i dockan. Snälla berätta för mig. Kommer alla de här misslyckarna att lämna mig i framtiden? När kommer den dagen att komma? Grodor, ni losers för livet. Ah, det är mindre troligt att banningsbådomstockar kommer att säga något bra till er. Ja, ah, ni är väldigt roliga, va? Ni kommer komma över dit nu. Så länge bannings regerar skolan så kommer du vara en loser, Blondie. Förlåt. Verkligen förlåt. Ja, det är uppenbart att så länge bannings regerar skolan så kommer ingenting att ändras. Lyssna, banningsbådomstockan. Skulle du vilja styra över skolan, kanske? Ja, jag önskar att jag kunde, men jag tror inte jag kan det. Bannings är så glamorösa. Vem som är glamorös att regera skolan? Ha? Vad stoppar dig från att vara glamorös? Bara tänk på att skaffa en hund. Kan en docka ha en hund? Och jag har ingen hund. Så jag har ingen möjlighet att styra den här skolan. Eller den nya heller. Och om jag hittar en hund till dig, är du redo att vara Dianas rival då? Och vara den som bestämmer att regera i den nya skolan? Säg ja, Bunny. Annars får du sitta där i ditt bås. Jag är redo att försöka. Den som är glamorösast kommer regera i den nya skolan. Skaffa mig en hund. Du kommer att få en hund. Blondie, vad ska du hitta dig någonstans? Bara vänta. Jag sa åter och lämna henne i fred. Kom igen, berätta, vad kommer jag ha för bil och vilken tjej? Så, 100 spänn, inte är det slut. Men tusan, jag har ju inga mer pengar. Inga pengar, ingen förutspåse. Okej, hörni, nästa lektion har vi prov, så då får ingen vara sen. Så, den nya skolan kommer regeras av glamorösa bunnies. Vem skulle ifrågasätta dig? Jag tror att ni bunnies regerar överallt. Nya skolan ska ha chefer som är bunnies och basketspelare. Det funkar inte annars. Glamorösa ice och pizza kommer regera i kafé. Det nya kafé. Och nu kommer glamorösa ice och pizza mata oss, för vi är hungriga. Och någonting smaskigt till Bunny på en tallrik. Om du regerar skolan så kommer ju allting vara bra med oss. Vad är det här? Alltså ta och lugna er. Hennes hund är inte ens verklig. Vad? Är ni allergiska mot en fake hund nu? Alltså helt otroligt. Vad är det som pågår i den här skolan? Det ser ut som att den här Bunny-spådockan vill regera skolan. Jag vet inte ens vad som väntar henne längre. Ut i spådomsbåset egentligen. Nu kommer den nya skolan och regeras av den glamorösa bunny-spådomsdockan. Nej, det här är bara för mycket. Bunny-plagiatör. Har du precis försökt bli glamorös? Har du glömt vad din plats är någonstans? Det är okej. Någon bunny-plagiatör kommer inte regera i den nya skolan. Har du glömt vilka som hämtade upp dig i affären? Ett väldigt kort minne. Vad försökte du det, Anna, att tävla mot henne? Du är inte den enda som kan vara glamorös. Bunnies på dockan kan också vara glamorös och regera i skolan. Pizza och ice, skaffa en kalm och hit upp. Och vatten till min bunny, på en tallrik. Jag tycker att den här bunny-spådomsdockan orsakar alldeles för många problem. Grona har dåligt inflytande på henne. Hörrni, vem vill ni se egentligen att regera över den nya skolan? Jag, Diana, eller den här plagiatör-bunnyn? Skriv ner i kommentarerna. Och glöm inte att gilla den här videon, prenumerera på kanalen, klicka på klockan och vänta in på nästa goda avsnitt. Ses alla igen snart, så hej då! Pizza, min bunny är törstig! Diana, är förbannad. Yes!